Nordic Hardwares bevakning av IFA 2014 presenteras av Huawei och LG. Sony Xperia Z2 var en av de populärare telefonerna i premiumsegmentet tidigare i år. Och vi har hittat uppföljaren till Z2 här på IFA 2013. Z3 heter den passande nog. Och det Sony har gjort här är att man har byggt vidare på sin flaggskeppsmodell. Man har jobbat med de här grundspecifikationerna som vi såg på Z2. Och vi har fått lite kommentarer på sajten där folk har varit lite... Ja, man har inte varit riktigt nöjda med de läckta specifikationerna på Z3. Och vi kan ju erkänna det att det har inte hänt jättemycket i prestandaspecifikationerna. Men det Sony har gjort är att man har faktiskt förbättrat Z2 som redan var en riktigt bra telefon. Och har förbättrat då på flera punkter. Telefonen har samma 5,2-tums skärm då med 1080p-upplösning. Den är däremot betydligt ljusstarkare än tidigare och ska enligt Sony vara den ljusstarkaste premiumskärmen på marknaden. Det man också har gjort är att man har krympt måtten på telefonen. Bredden, den är lite mindre bred, den är inte lika lång och den är tunnare. 7,3 mm tunnare, så riktigt tunn och trevlig. Som ni ser här så har den en schysst aluminiumram och ett tåligt glas här. Exakt vilken tillverkare är det vet vi inte, men det ska tåla stryk helt enkelt enligt Sony. Och telefonen känns ju verkligen premium utan tvekan. Det man också gjort är att man har ökat tåligheten mot damm och, eller specifikt damm faktiskt. Så att den är både vattentät och dammtät, vilket den tidigare inte har varit på samma sätt. Och det gör ju att en sån här telefon som faktiskt ser nästan bräcklig ut faktiskt är riktigt tålig. Och det måste vi säga att vi uppskattar. Det man också gjort är att man har förbättrat ljudkvaliteten i telefonen. Man har ökat möjligheterna för att få ut högupplöst ljud från 3,5 mm porten här. Och telefonen kommer ju nu att säljas tillsammans med ett ganska schysst headset här faktiskt. Om man förhandsbokar under september månad. Det som också är nytt med telefonen är batteritiden. Och det är någonting som vi verkligen uppskattar. Man säger sig ha ökat batteritiden rejält här trots att kapaciteten på batteriet är mer eller mindre detsamma. Från 1,4 dags användande i Z2 till 2,0, alltså 2 dagars användande med Z3. Och det låter ju faktiskt riktigt lovande om vi då jämför tillsammans, eller jämför med Z2. Själva telefonen i övrigt har alltså en Snapdragon 801 CPU. Lite högre klockad, 2,5 GHz, 3 GB RAM, 16 till 32 GB lagring och stöd för micro SD-kort. Så att liknande specar som vi hade på Z2, men lite upphottad också på de flesta ställen. Prislappen på den här telefonen kommer att ligga på 5 995 kronor nu och ska gå att förhandsboka redan idag faktiskt. Och då finns det då lite olika färger. Ni ser här kopparvarianten som vi faktiskt måste säga att vi gillar har vi här. Sen har vi 3 andra modeller här som jag ska se om jag kan plocka upp. Så att ni ser man satsar då på lite olika färgteman med Z3, vilket man även gör på minstingen Z3 Compact. Så att här har vi då en vidareutveckling av Sonys populära Z2, Z3. Inte hänt jättemycket rent specifikationsmässigt, men tittar man närmare på telefonen så är det faktiskt en hel del nytt.